Ja, men området är väl ganska brett egentligen, men just att jobba i projekt och visa saker. Mm. Jag tänker det, som på en marknadsavdelning som vi jobbar på då, att man ska kunna få upp olika digitala sociala medier samtidigt. Så ja. Hur ser det ut och hur är det? Ja. Hur stämmer det överens alla kanaler har? Ja, just det.